can hear you, but I won't. Some look for trouble, while others don't. Más de mil razones hay para seguir igual. 我是你的地狱，对我无形的支配。Oh. Bara en obetydlig ton Jag är upptagen hur som helst Tjockigt alla tångsars Oj, tjock ändert vid en snäck Varmk falla i Som mystiske siren i natt I kelp jag ege hört Och släkt färra natt Jag inte arbar glas I kött Glaubst du, ich will das riskieren Und ich folge dir In och nya bröd Mi stazza Cui min ult unerövid ni Är du här för att skrämma Till jag följer mig förlatt Il ti si bice koje Jeste pomalo koja Qui mieux que moi pourrait savoir d'où je viens? Каждый день трудней дается, сила чар моих растет. Sale el mundo y mancho del liñón.